Åh jävlar! Vilken situation han tar sig ur! Efter att han har försatt sig i den! Åh, det går ju bättre när vi börjar te. Eller inte förra i och för sig, men... Jo, det går alltid bättre. Jag sa inget. Ska vi hoppa upp på boosten? Ska vi göra den där när vi springer hylla och sen så springer vi donut. Alltså vi springer mot B, sen hylla, sen donut, sen in A. Oh. Springer vi in cave lite och bara pika lite och sen vänder. Ja. Det blir svinbra. Sata, vilken slapp bra. Ja, riktigt slapp. Lite slape rape. Nu vänder vi. Ja. En donut tycker jag. Let's go. Donut det. Sojt. Bra. Ha det. Vänta för donut. Nej, du sitter. Sete. Jag stickar alltså. Jag virkar. En tempa. Okej. Och hejdå. In again. Två. Ingen med då. Okej. Okay. Antal för dig. Jävla skridskohor alltså. Let's go. Första måste fan hoppa där, för det står fan alltid en i sete. Ut... Vad ska jag säga nu då? Det kanske fan AK light cam. Det är fan stökigt. Ingen eld med. Jag kör. Oh. Två på B i alla fall. Ja, ah, han också. Kör ingen med. Den var close av mig, man smokerade av. Ska vi gå in window eller? Ja. En hattilla, hattilla. Bra. Hylla, hylla, hylla. Behöver hjälp. Sorry, vi smyger window alltså. Nej, men jag tänkte från Mervid. Hej då. Han är 96 i cave. En till. En till vänster, han laddar om. 96 i cave. Det går bra. Han kommer, close. Nej, men vad dåligt. In i cave fortfarande. Han är toppe. Planta här bara. Jag trodde han var close er, så jag slutade fokusera. Ett HP sista. 94 minus. 96 till och med. Vad han var drottning. Yeah man! Yeah man! Den här var fan sjuk alltså. Kan de bombardera flashes med? Jag kommer wide ut med min... Har du inga flashes? Jävlar riktigt HS. För mid. Ja, jag bombarderar den flashen jag har. Jag bombarderar också. Vad är du på min snask 10? Där är one way alltså. Där är one way. Jag har lapp mer och assup A. Två till A, två till A. Close main. 96 igen. Jag har smokat. 96. Det är avstack. Jag smyger på B då. Ja, jag vänder fort som vinner. Ja, det kan vara någon B. Men 96 minus då. Han borde vara. Nej! Fan, vad som händer? Jag är uppe långa, jag har inte klärat tempen. Den kommer CT. Någon som håller mig när jag plantar. Alltså. Död CT. Dog. Plantar. Där var han. Va? Bra skit. Timmar till jag, fan kolla honom. Ja, T-bror. Psyk! Ja, OT, bror. OT. Ja, thank you. OT. Kan du boosta mig vid lådan, Jury? Ja, läser. Lås jag. Du kan flasha med när du vill. Flasha här. Thank you. Bra, en cave med Mach 10. Bra trade. Eller, ja, nu blir det igen något för det.
Jag backade mot B, tror jag. Jag skiter, jag går... Backa bara, alltså hela B är ju fan öppet alltså. Det är okej. Jag kommer. Det ligger en Kalashnikova på banan också. Här är helt över. Jag fick den. Dip, Mer. De har bomben nu alltså. Okej, jag går med djur alltså. Han satt hela laget där. Jag är här. De har inte satt bomben tror jag. Den kan, den ligger precis vid dörrarna. Yes. Bra. Sista borde vara här någonstans också. Är de missade någon bomben? Han kan vara in i cave alltså. Han var här, han dödade mig, eller ja. Jag håller. Jag passar nades. De är banan alltså. Ja. Bra. Hur fan går det för att spraya? Vad händer? Kör du med vänsterhanden eller? Jag hoppas jag kör med båda. Skjuter man spela med en hand alltså. Vilka vinkeln med? Måste ju testa med en brand new AVP. Ja, här har du en snark. Det har jag redan. Är ni taggade på Major imorgon? Ja. Yes. Window död. Nice. Han är inne i cave. Kom, kan du boosta här, Arvid? Är det rondell, eller? Sätt dig här vid vita bara, vita. Nej, vänta här. Nedanför, vid vita. Längre mot Kev. Man kan sitta i alla fall här. Du kan stå här, ska jag hoppa direkt hit. Okay. Jag kommer att pika igen mot hål. En är sight. Eller vad det var då? Tryck på Kev. Lång sight tror jag. Akta på ögonen. Han är sight. Jag har smokat alltså. Jag också. Jag målar långa tror jag. Där. Jag tror det vore på den sajten, sakta bögar. Jag har det. Min skötte lång, skötte lång. Ja, sista igång. Kommer den. Sista flashen där vi sett eller? Inte standard bara. Arvid har sett nu. Akta bakom, okej, vad skit alltså. Ja. Jag chansar här va? Ja, gör det. Jag står typ bra nu. Bra skit. Yes. Vad var det? 48 kilo penis, det är ju fan... Eller Alba kan du dra på mig för att jämna ut pengarna. Pengarna? Här kommer han att sno mina pengarna. Det blir 100 kronors skillnad bara. Nice. Ja, men jag var ju rik, jag hade ju sparat. Throwing flashbang. Flashbang. En person genom smoken. B close på någon. Han rörde sig som ett mongo så B borde vara clear. Ja, jag tror B är clear. Gå. Gå det ändå. Han pushar på mig. Alltså, horunge. Ja, men. Han har sigan i kö. Det är bra VP.
Kan du boosta mig på boxen? Mm. Ska bara gå. Jag var en diger av en bak, GGVP. Okej, först. Close här. Bra. De har med boys. Ja. Hej, inne site eller någonting också. Ja. Jag är jättelåg vid lådan. Kasta en granat om du kan. Tack. Andy och. Eller grev. Flasher. Inne och hoppa upp på det. Ingen hål med. En rondell. Jag har bra posta nu, jag ser över. AVCT och en roundel. Jag är in the window. Red room. En är roundabout. Ingen rondell. En är cave, sista cave. Har AVP nu. Nice. What? Medel. Ja. Han kan inte komma CT. Jag har en AVP, så vi vet. Nice. Vem på B är det? Nej, save. Han har ett spån, eller? T-spån i så fall. Ja, ja han är mot T-spån utanför B. Vart då? T-spån utanför B. Oj. Var är han? Just. Nice. Överdropp. Vart arg hade han arg att han stod där inne AK. Ja. Eller droppa en gurka. Jag? Nej, fel. Jag droppar. Eller, kan du instabusta mig på lådan? Yes. Där, ut med. Sorry? Ut med. Där, Frank. Aj. Träffan, jag slöt på scouten. Ja. Den är typ inne i sidehörna eller någonting. Oj, vad i helvete är det där? Han är lång. Borde vara en cave också, för det kommer en konstig nade. Borde vara cave och lång alltså. Smyger du in i window? Ja. De har AWP nu. Så vi måste hålla ihop mer alltså. Jag tar ett AW-lås långt ner hit. Nice. En vänster. De har två AWS. Jag håller hylla just nu. Eller med en AW. Vi drar... Han ser mig. Minus 50. En på. Okej, eller? Jag tror det. Övertråkigt. Och han är sämre än vi är. Nice run. Är den där mollon, Raz? Det var min moll, jag skulle valla den in i början. Ja, jag såg det. Den bara flög rakt ner. Japp. Yep. Boosta mig på bäran. Öppet oh. Nej. Ja, jag trodde du köpte det. Jag såg folk köpa, så jag köpte en close mid från, eller B från mid. Uppe halv till alltså. Han är fortfarande. Ja, till och dog en båda min. Bra, Björn. Jag är död. Bra skit. Ja, vi är på B. Är det han fortfarande eller? Långa. Ja, långa, jag plantar nu. B. Ja. Nej, det gör det inte. Nej, gör du fan inte. Jag drar en flash mot långa, vänta. Det är för korta. Åh, det är lite glipor och grejer. Jag skiter i. Låt mig vara! Aj! Han kommer döda mig. Han kommer bollbänga 7 stenar. Hur fan lever du? Nej, jag bara lever alltså. Kort och lång. Jag lever som jag lär. Jag är ett hopp, alltså Alba backar ner lite. Ja. Och tar den där. Och nu bollen. Snyggt. Det är bara soft, alltså. Samma ställe, Alba. Alltså, jag hörde inte vad du sa, så jag bara upp, upp.
Är han på? Jag faktiskt ser han inte alltså. Ja, det var sjukt. Det var jättesjukt, vad fan. Nej, sorry, jag har inte varit så. Ja, men jag upprepar vad det fyllde så. Han sa att båda det. Ja, nej, jag... Gud, är du körla? Han som åker tidigt och sen är han sämst. Det flashar genom taket. Bör köra på oss. Men inga resurser. Vi väntar på lite... Jag tycker vi kör resurser så. Vänta lite. Ja, det... Du har bomben mitt nu då. Nej, jag flashade mitt då. Första mål då. Åh, han är close. Bra. Bra. Nice, nice, nice. Jag blockade dig när du hoppade. Sorry. Jag smokar CP. Så var jag. Kör vi över dem här va? Cave! Eller Roundel. Han är CP. Han får mig genom smoken bara. Bra, det var han. En är rondell och en okänd. Tror jag en kanske kommer bakom. Båda där, eller? Ja. Ja, det där slarvar vi bort ordentligt. Ja, alltså han träffade mig 5 gånger men lägger jag genom smoken bara från CT. Det är det, vi måste ta över någonting om vi ska kunna vara på. Alltså annars står de ju bara spamma genom CT och cave och så kan man inte planta liksom. Ja. Det där är knas. Nej. Push mid. Han kommer pusha A 100% också, det är som är så jävla tråkigt. Gå ut mid från vanliga och B eller? Ja, kan jag göra det, kör B-vägen. Jag smokar och flashar. Åh nej, jag lugn på en stick. Smoka cave och så flashar ut. Flashar ner. Helt vitt. Ja, men. Ingen ficka. Rondell, minus 50, bra. Helt vid. Bakom. Ja. I'm throwing smoke. Mid window. Cover me while I plant. Där det ser. Ja. Täckna en armor och köp B eller banan. De mollar, vi väntar på mollen sen bara exploderar vi upp. Ja. Snubben pushar cave så det borde bara vara en inne på, eller inne på B så länge vi inte gör för mycket ljud nära. Jag kan smoka mollen. Nej, vänta på mollen och nade sen, de kastar alltid, bara vänta på det, det är gratis. Jag har inte lagt någon. Ja, oh, hey, där kom den, GG. Fuck dig. Nice med cave. Cave. En kort också. Korta. Bra, Björe. Jag gjorde 87 fan, what the fuck. Bra. Båda sista kort då. Smoka långa. Flasha CT, flasha CT, jag vill lägga ut. Flasha nu. Nice. Bra, Raz. Jävligt nice. Solja, boy. Vill någon ha AVP eller? Ja, tack. Catchade han precis efter han har lagt nade sen när han hoppar mot mörka. Eller Cubby eller Bögern eller fan vi kallar det. Det är inte så jävla mörkt där. Någon boost upp på låda. Jag gör det. Okay. Nej asså alltså, vilken flash. Mid. Oj sorry jag bara kommer och fucking. Satt där men han vågar inte repeaka så tror jag. Långa. Det är vit. Ut i sight, ut i sight, ut i sight! Jag är så jävla dålig på spel. Ja, vi är korta. Åh nej, jag börjar... Nej men det är helt över.
Lägger jättedåliga nades. Bra. Sista två setter, sista setter. Jag flashar över dig, örat bakom dig. Jag flashar framför. Jävlar. Bra. Nice. Nej, men jag låg också flash, så resten bakom mig. Jag vill inte att örat skulle pika in i min flash och bli horvit. Jag bara framför. Ike, så hon. Okej, för Alex. Ja, det är en bra halva, boys. Bra spelat. Ja, vart håller folk? Jag kan gå B med oss. B, min. Någon av duels. Jag kan ta duels. Nej, nu råkar jag köpa en smoke. Säger de lång bild, eller vad gör de? Ja. Han säger Asperger kid with lawn picture on Steam. Jag håller på. Ja, det är fyra banan. Fem säkert. Jag är helt jävla kritvitans kritstjärt, alltså. Bra. Jag har flurgon. Alla är typ såhär. Cave död. Jag flashar den högt över det. En till cave, en till cave. Bara en sight då, du kanske bögar den. Bögar den. Sticka, men jag är låg. Var fan dog jag från? Du dog från en Glock. Force eller? Jag tycker inte vi forcear så. Kör en hel ekko, men köp varsin nej typ. Och så springer vi. Åh, det är dåligt med pengar sen alltså. Det gör inget. Får kills nu. All right, captain. Och de här kan ju inte nades i alla fall. B, eller? Ja, låtsas nu. En är banan. En är nyckel. Få banan. Jävla nörd som sitter där. Få arrows. Men jag dinkar dig. Höger här. Ando och Ando som hoppar ut här. Jag dinkar skadet här. Det var två där. Jaha, jävlar. Är det ninja eller? Wap. Han såg dig. Fuck man. Vad kör vi? Nej man. En flash rest. Oh. De har ju failat sin midsmoke varje gång. Hörat. Okay. Hittills, vi kan nog spela på det. Jag har ingen mål. Nu ska jag ta dock. Jag är krit. Jag med. Ingen ute tror jag. Akta cave, akta hylla. Ja, jag kollar. Smoke här. Jag rottar. Flash här. Jag rottar också, akta mitt. Två till, en till, bra. En till uppe. Bra. Och det är bomb. Låg. Vid tempellådorna. Han är hovlåg. På lådan. Minus 50 av mig. Jag är så jävla vit. Ja, så helvete. Han är kvar vid lådan eller vad? Ja, han är kvar, han är kvar. Bra. Kanskös. Ja, nu är det verkligen. Jag var lite nojig för att jag hade ingen headcave alltså. Tack. Ja, då är det fan knas. Ja. Jag kör close. Med... jag har inga nades nu. Du har inga? Nades. Nej, jag har eldar. Ja. Oj, du jävla fastnar. Men nu jävla springs det. Oj, jag gick dit. Och du höll på fan mål och huvud. Vad ledsen det blir då. Åh, oh, han boostade med AWP. God damn 47. Ingen A. Gå ner banan. Jag har ingen smoke till banan alltså. Akta hylla då. Klaus. En den hylla, det var en till Klaus. Ja, det är två till där tror jag. Jag tog backen. Det är låg. Det är två till där. AWP står och håller lång. Ja, ah, han går ju upp för ja, fan banan. Eller gott alltså, fan. Jotter. Ja, vi är död. Bra. Nice, jag är 2p. Det är inte nice. Och nu blir vi ett banan. 1, 2, 3.
Jag har ingen här. Går in B eller? Vad fan gör han där? Han kan vara med. Oh. En hade av innan. Länge sedan. Smoke window. Han går in i cave nu, bomb går in i cave nu, bomb går in i cave nu, eller rondell, rondell, rondell. Rondell. Han kan ha gått i site redan. Nej, han sick. Bomb mid. Med. Han är window. Han gick förbi med smoke eller något. Bomben ligger mid. Nice, AWP ut i mid om du springer ut till höger. Vänster. Vänster, vänster, vänster. Skitsamma, du hade inte nått ändå. Jag kan lägga en jag kan ta droppa som kör själv där. Ja men. Solja. Solja, Soma, Somali Pirate. Jävlar. Ja. Oj, jag fäller med akta B-rushen alltså. Nån har tid i flash. Nej, det är inte lugnt, lugnt, lugnt. Okej, jag skiter runt. Jag sitter där bara. De kan jag inte. Jag är idiot saker. Jag är riktigt idiot grejer. Flash där, Russ. Kolla här. Nej, nej, nej. Flash nu. Flash nu. Han var uppe utanför cave. Han är två stycken. Jag håller cave till mid. Jag är nere bara någon. Nej men skjut mig fan inte mer. Låt mig vara. Bra, Björn. Bomberna. Bomba. Sist utanför cave. Ja. Så om alla linen. Sprang han ner vänster va? Ja. Oj, jag vill. Skjut inte bort alla vapen, jag vill plocka en pistol. Ja, jag sköt inte på några vapen. Jo, ett vapen flög åt. Jag bara spruta lite. Lack och pippo. Klart att jag ska spruta. Det är allt jag gör, nu för tiden. Nej. Ja, nu när jag har nya horor. Ja, just det. Inte mycket sprut på gamla eller? Nej, vad dåligt. 72. Nej, men nu alltså vad gör jag? Tre ut i mitt, tre ut i mitt. Ja, de var CP redo som aldrig förr på det där. Kolla på den här då. Låt mig vara. Ja, där står du för att du tycker om det. Hallå, snabbt skott. Bomb has been planted. Flashbang. Terrorists win. Näcko eller? Vad kan vi göra? Nej, de är med den då. Jag är inte med, jag kommer måla banan. Banan, melon, GV och citron. Den blev träffad, han är låg. Minus 70 på en till. Minus 41 har jag på någon. Ah, han dog. 25 på en. Två ute mid. Tre ute mid. En kom hoppa in i window. Fan är sämst. Eller inte. Oj, han där. Gjorde det. En bakom dig, tror jag, Klaus. Nice. Nej. Blocket. Nej, alltså. Alltså, vad är det för jävla mupp? Fan. Lägg ut till kris, knys den gruppen. Jag kör... Jag kör close. Let's go, let's go. Ja. Jag undrar där ni.
Och jag är så vit banan. Flashar. Och jag är så vit banan. Han är inte med. Han till där. Han är ju där. Jag laddar dem. Jag har 2 HP. Han är låg. Nice. En till nere på banan. Jag pushar. Den. Den är fucked. Han är fortfarande. Sista utanför B-byrå. Kan ha backat T-spawn. Nej, inte backat. Han är inne i cave, hallå! Vad händer? Hur fan tar oss in i cave? Det är sjukt. Det är ingen sjukt, jag såg bollvinkel här. Ja. Var kvar han i cave nu då? Anta att han är kvar. Ja, han är kvar. Jag är här bakom där. Ja. Oh, skit. Bra boys. Jag tar droppan, det finns. Jag kan slänga... Lägg på lite. Jag droppar. Slänga flugan till. Tack. Vad nice med en flugan. Jag bara... Jag smakar av mig, sidan. Okej. Okay. Ja. Okay. Ja. Hylla. Jag rotar då. Bomben B. Banan kommer upp. Henne skadat 70. What the fuck är det där för skott? Han skjuter innan han... Jag ser honom. Henne skadat 60. Hylla. Jag smakar och rotar. Minna eller vart är de? Nej, jag har ingen annan. Banan och skit. Är någon som skjuter bort det eller? Nej, det gick. Han som åker winda nu. Döda. Ut, snyggt. En till. Sight. En bakom sight. Båda där tror jag. Båda? Ja, båda. En planta den släppa. En kan vara den där. Eller mot. Ja, men den är låg. Snyggt. Sista till rondell. Du måste utmana eller sticka på oss. Så är vi ner i rundan utan backstriving. Hade han... Hade han inte varit sämst så hade det varit svårare. Alex visste att han var sämst. Okej. Örat kan droppa till 11. Tack. Fan var det där? 3v5 eller? Ja. Jävligt bra hold där. Ja. Lemon skvese. Akta snabb ben ur röst. Så alltså, jag känner att det börjar bli dags för en sån alltså. Ingen med sö. Smoke här. Folk. Jag har pushat hylla från B. Ser ingenting här. Jag släpper hela B. Jag går. Ingenting mot banan. Kan hon ta med? Jag går av med grabbarna här. Jag tror med. Om man inte står i smoken banan så är det inget banan. Bra. Nice. Bra. Vis. Bra info gathering där boys. Ja, i alla fall. Fint. Vissa får så här feeling. De bara går och föräldrar upp 4 stycken. Jag får feeling går och samlar info till laget. Ja. Vandra runt och speja lite alltså. Let's go. Mono close. Oj. Akta banan rusher nu alltså. Ryttar du? Ja, då. 3-5. Bra, bra. Stånd. Minus 40 och 30.
Flasha långa, eller? Flasha långa där. Ja. Side, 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 side. Fin jävla retake, alltså. Maskinörat. De hann inte tänka sig det. Djuret. Jag ska dråba om de behöver. Jag behövs inte. Två där, två, tre. Två, tre stycken. En är låg. En steppar i T-spawn. En till låg. Den. En till. En till. 24, Klaus. Ja, men. Vänta här åt mig, vänta. Ja. Jag kan vara med dig och trada. De kommer nummer 8. Ja, jag tror också det. Sjukt två, smörre. Det är väl en inne B och har tagit en agro post nu säkert. Kommer de KVF back in där? Båda med, båda med. Alltså, timing. Kan gå och se till alltså. CT. Det är Alubi. Oklart. Klossa, klossa, klossa. Oj, vad fan. Jag har en liten TK på dig också. Så det är så jävla enkelt. Det var första gången att jag vinner på 100 år alltså. Han blev mutad, han som TK. Nice. Fy fan.